tvungen till det. Men han förstod ju inte alls det, utan vidhöll med att jo, hon såg nog ut att njuta minsann. Och det är ju liksom den där klassiska dumheten som man inte, jag kan inte personligen förstå hur någon vuxen kar kan tro att en 16-årig utländsk flicka vill ha sex med en obekant kar. Det borde varje man förstå att det finns inte.